Hej och välkommen till Destroyer Live nummer 169 och vi är in the Psycho Circus. I said welcome to the show. The show. Ser ni jag kör riktigt 3D. Du får ta på dig glasögonen, Alexander, så ser du min just hand det. Här. Jag ska ta på mina äkta original Psycho Circus. Så hvis du tar på det nå så hör du YMCA. Så. Ja, så här ser det ut. Ser ni mitt finger här? Jag pekar. Det var ju det som var effekten på Psycho Circus. Fantastisk. Och jag plockade på mig en Kiss Cruise-mössa. Det var någon som sa Håkan Hellström-mössa, men nej. Det är Kiss Cruise när den åkte ner lite långt här. Den var lite stor till dig. Ja, jag märkte det. Jag kör utan. Ja. Men det blir en rolig bild, introbild här. Ja, man kan ju lyssna på oss, men framförallt så kan man ju faktiskt sitta och titta på oss. Och man kan ju sätta på oss på tvn så och ha så hela vardagsrummet och titta på oss här så att ja, det är ju faktiskt en del som gör det och det är ju kul och man ser ju, jag menar, vi har hållit på nu i massa år, man ser att vi blir bara stiligare och stiligare allihopa ja. Här ja. Av oss så att vi är som gott vin och Sean Connery. Exakt. En ja, exakt. Vet du, när vi spelar in idag så är det typ 40 år sedan exakt som Kiss, ni vet det här amerikanska bandet, de tvättade av sminket och så åkte de till MTV-studion och visade sina rätta jag. Mm. Det var en stor grej på den tiden. Så vet inte jag riktigt hur stort MTV var vid den här tiden om man ska vara helt ärlig. Men det var kanske många i USA som kunde se det 83, det var det nog. För det var ju inte så i början när MTV startade, vet jag. Då var det väldigt begränsat vilka som kunde se det och inte. Men ja, ja, det, men var... det började väl efter halvåret 1981. Och ja. Det här är ju ungefär då 2 år efter. Ja, så många borde ha kunnat se det tycker man. Men det var ju inte någon stor sak på MTV. Nej, det var inte det. Det var i så fall inte i prime time. Det var liksom dyttat lite senare på kvällen efter vad jag husker Det här var ju inte Michael Jackson eller Elvis Presley eller någon i The Beatles som skulle avslöja något utan det var ju Kiss och de kan ju inte bara avbryta allt och slänga in Kiss i det hela då. Men vi som har Facebook har ju sett att amerikanska vänner och sånt delar såna här MTV-historik och sånt där. Och då dyker ju alla de här programledarna upp som var legendariska. Och en av dem som skötte presentationen då, han tillhör ju den här skaran av de som räknas som legendariska, vad kallar de det? VJs var det? Exakt. VJs ja. Ja, precis. Så att men det är lite rart, men därför vi hade ju MTV Europe så vi har nästan inte något förhåll till dessa programledare i det helt att sånt. Nej, för MTV Europe startade 1987 också så det var ju ganska mycket senare. Ja, men ja. Vi hade vi inte MTV för det? Nej. Jag tror att MTV Europe startade 1987. Jag såg någon dokumentär om det för ja. Några år sedan. Ja, okay. Ja. Nej, det var bara det att vi hade Sky Channel och Super Channel och allt möjligt sånt. Ja, liksom. Vi har Music Box och dem. Det var ju de vi hade först där. Och, sen är det ju alltid så med historik att det är tillrättalags och ändras och hela den här biten. Men ja, det var inte så att det var en kioskvältar-event så, men det var jag, i alla fall... Jag tror det var en större grej när de här bilderna började dyka upp på ett osminkat Kiss i tidningar och sånt. Det tror jag var en större grej än kanske MTV, i alla fall för oss här i Europa. För det vet jag att Anders Tengner pratade om vid något tillfälle att när det dyker upp en bild för första gången på ett osminkat Kiss på K-redaktionen liksom,
i samband med avsminkningen då, att det dök upp en bild någonstans liksom. Det var någon större grej egentligen än vad kanske det hände vid grejen var. Ja, men vi har ju några situationer i Kiss-historien som har varit speciellt. De två senaste är ju såklart när Eric Singer tog på sig kattsminket och Tommy Thayer tog på sig Space Ace-sminket. Mm. Men sen har det ju varit de här olika medlemsbytena som har varit stora situationer här då. Men de bilderna kommer ju i avvisningen, tidningen, samtidigt som du slapp biljetterna till turnén. Så då var det, för jag husker första bilden jag så var i Verdens Gang, och då var det att de kom på turné, och då fick vi ju veta också att de inte kom till att spela i Norge på den turnén, att jag tror vi köpte biljetter till Göteborg en eller två dagar efterpå. Ja, det var ju en ganska kort startsträcka, allt från att de visade upp sig och skivan släpptes och att de kom till Europa. Snabba bud. Ja, det var ingen ettårsplan, utan det var ganska snabba ryck. Men samtidigt så var det ju så man jobbade på den tiden, att en nyhet och så spann man vidare på det. Och vi har ju pratat Jag savnar det när det gäller konserter, alltså. Det där att du slapp biljetterna en och en halv, två månader för konserten. Jag bara, det där sånt som det har blivit nu, sånt där. Ja, du köper biljett till en konsert, när är den? November nästa år, liksom. Det är sånt där, du är lei att gå och vänta nästan för du ska på konsert, vet du. Ja, du har nästan glömt av att ha köpt biljetten. Ja. Har du nästan glömt av? När liksom, för du köper den så långt innan. Så är det. Det är en helt annan tid vi lever i. Att idag så är det sån business på något sätt. Och skulle man märka att något inte fungerar, då kan man blåsa av det lång tid i förväg. Mm. Och någonstans så vill man säkra pengar. Och sen så är ju pengarna säkrade då. Och det är ju någon som tjänar pengar också på att en utsåld arena... Ja, det är ju 10 gånger så mycket biljetter som ska säljas också. Så är det. Och det är en helt annan kostnad också. Men Lick It Up kom, och ungefär en timme innan vi satte oss ner här och började spela in så släpper man på Kiss Online också en jubileumsgåva på Lick It Up. Två. En picture disc och en picture disc med två 12-tommare och en dubbelt album som såg ut som det var gatefold. Ja, det var någon det stod inte något i texten om att det var gatefold, tror jag, men det så bilden var gatefold. Men det verkar vara det på minst två av dem här. Ni som tittar på det här, ni har säkert hunnit titta ännu mer och konstaterat att, och sen är det väl också det här vanliga med lite t-shirtar och hoodies och sånt. Man släpper den här lite upp och ner, känns det som, bara rakt upp och ner. Det är inget extra till oss fans, utan man är slav och behöver köpa det då. Men det eneste jag syns var skikkelig kult, så jag vurderte lite att köpa, men jag kommer till att droppa det denna gången också. Alltså, det är det att det är gatefold på den vanliga skivan. Det syns jag är lite kult när coverna är annorledes, men nej. Vad kostar de? Det är ganska mycket pengar. Jag tror det var $49 för gatefolden, tror jag. Det är inte billigt, men det var inte så psykodyrt heller. Men det var jag tror inte det var någon sån helt... Hvis den ikke er borte, så tror jeg ikke det var noen kjempedyr utgave denne gangen. Ok. Den andre var rundt 1000 spenneren og sånt, tror jeg. Den picture-disken. Og de picture-diskene, de var ikke pene, hvis du sier sånn. Mm-hmm. De så ikke kule ut i det hele tatt. Og jeg
Så, og de to bildene på 12-tommerne var sånne outtakes-bilder fra Lickitup-videoen, så det ut som. Ja. Ja, men det är intressant hur de resonerar med när de, jag menar, LP-skivan är ju släppt med bara en bild, och hur man resonerar om man gör det omsorgsfullt eller om man bara plockar någonting. För att jag kan tycka ändå att man ska ha respekt för historiken, att göra det på rätt sätt, att man väljer då bilder. Jag kan acceptera om man tar från Lickitup-videon eller All Hells Breaking Loose-videon bilder därifrån. På mock-scene, ja, inte på själva skiva. Ja, men det, hvis det är en röd bakgrund, det såg ut som en röd bakgrund, och då är det inte från Lickitup-session. Det hade varit kulare om det hade varit kulare hvis de hade valt ett outtake-bilder för Lickitup-session inne i gatefolden. Då hade det varit något helt annat, syns jag. Exakt. Det har varit coolt. Ja. Det håller jag med om. Men inga extra låtar, inget annat. Nej, men det är Kiss, det gör ju aldrig det. Nej. Och det virker ju som de tingene som verkligen är intressant nu är soundboard-utgivelserna och Super Deluxe-boxarna, och de verkar som de är på hold på grund av de ska väl sälja katalogen sen, eller som vi vet ju inte något som speciellt om. Jag skönte de har ju, det var brandet de skulle, tror jag de skulle sälja, för det var inte själva katalogen, så har de ju inte ägd halvparten av den från förr. Nej, den är väl redan såld, ja. Om man säger så. Så att det är väl själva varumärket som de ska sälja, vad jag fattar det som då. Ja, och det tror jag kan vara positivt för oss som fans i det helt tatt. För då, hvis det blir det, så får vi bara massa poäng, att då har du en land som sitter och förväntar att du ska få mest möjligt pengar fortast möjligt på det, och då det får du inte på demor från 1977 liksom. Nej, men det man vet ju aldrig vad som händer när någon säljer någonting, men de nya ägarna, om det skulle bli så, de vill ju omsätta, de vill ju ha tillbaka sin investering. Ja, ja. Så att det innebär ju att i så fall kommer kanske släppas en massa olika saker, men det är ju svårt att spekulera vad det innebär. Det man kan fundera är om man av taktiska skäl då inte släpper en massa saker just när man är inne i förhandling, om det nu är en sådan då. För att någonstans så kanske man vill sälja det här varumärket innan 50-årsdagen av att första LP-skivan släpps. Och det kanske man ändå historiskt sett ser som en start för ett band, att när skivan kommer ut, även om det inte är verkligheten, men det är på något sätt då en grupp eller artist blir officiell på något sätt, att nu startar karriären samma dag som skivan kommer ut. Det är nog rätt tid att sälja, om det liksom är det de har tänkt. Så känns det väldigt mycket så, som att liksom, varför inte? Jag menar, så vet vi inte hur mycket intresse som den yngre generationen har av detta heller. Jag menar, ta Nick och Evan och alla de här, liksom, jag vet inte hur mycket, och Sophie, det är frågan hur mycket intresse de har för Kiss-varumärket. För det är ju de som förr eller senare får ta över detta i så fall. Och det kanske är så att de inte har något större intresse av det, utan det är bättre att casha in istället då liksom. Det är ju liksom kanske lite intressant hur de diskuterar det säkerligen. Ja, men så är det, och man vet ju fortfarande inte hur starkt ett varumärke är om 25-30 år längre fram i tiden. Jag menar, det är väl klart att t-shirtförsäljning och sånt med ikoniska logotyper och sånt, det kommer ju säkert fungera en väldigt, väldigt lång tid, men jag tänker när våran generation inte är så köpstarka längre och kanske inte finns med. Det är så mycket annat som händer. Jag menar, barnen som växer upp idag, de skiter ju egentligen i våran generations
musik till en viss del. Nej. Men så kanske det kommer nej, bli nej, nej, men jag menar det seriöst, Magnus. Det är det jag bara ser på vänner till mina, och det bägge är ju 15, och det är i så fall 50% av det de hör på är 70-80-talsmusik. Mm. Och det är och sånt, och som är väldigt många av guttene, det när vi hör på hardrock, så går det väldigt mycket 70-80-tal där också. Mm. Det är så. Men jag kan ju tänka mig att Kiss-brandet i framtiden, vi ser loggan och allting, att det kan bli lite som Ramones, så att det här kommer säljas liksom lite grann som Motorhead-loggan, att det kommer finnas liksom på tröjor, och att det kommer finnas liksom, även om 30 år så kommer det finnas på H&M liksom en tröjor med Kiss-loggan på. Eller någonting, att det, liksom, det kommer ändå liksom att leva vidare på något vis. Liksom. Sen handlar ju väldigt mycket också om hur man jobbar med sitt brand, om man säger så. Om vi nu sitter här och killgissar om 20-30 år, så de som är intresserade eller köpstarka då, de bryr sig egentligen inte så mycket vem som var störst och bäst på 80- och 90- och 00-talet, utan det är ju hur musiken och varumärken säljs in om 20-30 år. Alltså, det är ju det handlar om. Vilka filmer görs, vilka Netflix, ja, kanske inte Netflix finns, men om du förstår hur det presenteras för barnen som inte är födda ens idag. Så. Men hvis du ser på det som samlingsmässigt och samlar på ting, så är det, så tror jag det är, så dör ting lite efter vart, för det är sån där för 20 år sedan, så var för exempel att samla på skivor, så var 50 skivor från 50-talet mycket mer vart än det de är idag. Så du har en viss turnover där. Sen är grejen att den yngre generationen idag har ju inte samma förhållande till fysiska saker som vi har. Nej. Att allting är så digitalt idag. Men det är intressant att du säger med det med 50-talet, för ett antal år sedan så pratade jag med ett par killar i samband med en skivmässa, eller ja, äldre herrar rättare sagt. Och de som samlade på Elvis, och de sa det att den perioden då det var dyrast och mest liksom fart på Elvis-samlandet, det var på 80- och 90-talet. För då var de som samlade på Elvis i en sån ålder liksom, att de var ändå ganska unga fortfarande, och de hade pengar, de var köpstarka. Och då var priserna som högst på Elvis-grejer och sånt liksom. Och sen har det successivt dalat, för att jag menar, de som är intresserade av det nu idag, de kanske inte ens lever längre eller är väldigt gamla. Ja, och väldigt mycket sådana till vanliga Elvis-utgivelser, och för en LP så är det som 50 kronor skivor. Alltså. Ja, så är det. Ja, och sen får du också att målgruppen försvinner ju som sagt också, och att samlingar då kommer ut, alltså eftersom folk går bort och sånt där. Och, i Sverige så heter ju Kalle Anka Kalle Anka, och om man tar det då som... Det är ju svårt att sälja tidningar idag för att 40-talisterna och 30-talisterna som älskade det, de håller ju på att stämpla ut, och vi 60- men det, och 70-talister är inte lika intresserade. Och men det är samma sak med frimärken till exempel. Det är inte värt någonting idag. Det är inte väldigt skit frimärkssamlingar. Det skulle vara någonting som är väldigt, väldigt speciellt i så fall. Men frimärken överlag, det är inte värt någonting. För det är så många äldre som har samlat på det. Och folk har gått bort, och det har blivit enorma samlingar som har kommit ut på marknaden. Att det finns liksom för mycket av allting. Så att det finns inget värde. Nej, och finns det inte folk som tävlar om att köpa de här samlingarna som kommer ut, jag menar, då blir det ingenting av det. Nej, det blir inte det. Så att, det enda samlingsmässigt som du kan stole på, det är guld och sölv.
Ja, men så är det. Ja. Så. Men vad händer med plektrum då? Vad kistplektrum? Är inte de... Det kommer inga barn att slänga på tipper i framtiden. Ja, men, så kommer det vara. Vi har väl skojat om det flera gånger, att det finns ju folk som går bort som är lite oroliga då att släktingar och fruar och sånt ska sälja det till det priset man har sagt att man har köpt sakerna för. Ja, så kan det vara. Så att det är väl vart folk som är på sin dödsbädd. Du, han får nog hjälpa att sälja min kisssamling här, för annars så blir min fru lurad här. Ja, nej, men vet du det, jag känner så här nu är vi inne i september och det var väldigt länge sedan vi pratade här, vi tre. Vi har ju pratat, ni har spelat in ett utmärkt avsnitt för några veckor sedan och vi hade en avstämning, men då befann jag mig i Polen på semester. Men nu är man i september och det regnar ute och det börjar bli mörkt och det är nu på något sätt man kommer i kapp att oj, vad var det som hände i somras och vad är det som hände i kissvärlden och hela den här biten. Så att jag vet inte riktigt vad. Men det är bara lite som fort framöver. Nästa var Dubai, var det inte där? Nästa är Australien. Australien först. Efter Australien så är det Dubai, men det är väl bara en vecka emellan de spelningarna. Ja, och så och efter det börjar de på USA. Ja, precis. Ja. Och sen har de ju gjort en spelning i USA nu också. Ja. För i det var väl augusti någon gång, va? Jag kommer inte ihåg vilket datum det var. Den var jävligt kort då. Ja, det var det. Så den spelningen har de gjort och sen har de ju som sagt precis. De har ju Australien och Dubai då fram innan USA turnén drar igång då. Ja. Yeah. För vad jag känner är så här att Kiss har betytt så himla mycket för en i livet fram och tillbaka. För mig har Kiss alltid varit nära hela den här biten och egentligen under sin livstid så har man ju alltid längtat till nästa konsert och varje gång det har blivit en turné och sånt som så man tyckte att det var så osannolikt. Jag menar mellan 84 och 88, det är 4 år. Idag är ju 4 år så himla kort. 4 år går så fort, men när man var tonåring så var ju 4 år, det var ju en, det var så lång tid så att det går inte att ta på. Och sen för min del då mellan 99 då, Psycho Circus som vi ska prata om sen här, och 2008 års turnén, så är det 9 år emellan. Och det som har hänt efter 2008, det har ju varit en ständigt roterande, det har varit turné hela tiden sådär, så att det har nästan blivit för min del till en belastning eftersom Kiss alltid turnerar på sommaren och hela den här biten och nu då har vi ju haft The End of the Road då, som startade i början av 2019 och håller på fortfarande, och vi hade förra året och vi hade denna sommaren och sånt där, så att man har ju nästan inte hunnit längta till en ny turné och så, utan ja, nu är det nästa sommar är också uppbokad och nästa sommar och nästa sommar. Och när man är lite som jag och Alexander, lite slav över turnén på något sätt. How can we miss you when you won't go away? Ja, exakt. Och min reflektion nu från att vi är nu i september och vad vi hade i somras, det var ju det att förra året 2022, där kändes det fulländat. Det blev så jäkla bra allt med hela den här biten, och vad vi fick nu 2023, det var kul att det blev en gång till, men vi fick inte den här fantastiska magiska avslutningen i Sverige och i Norge på grund av vädret bland annat, som gjorde att vi hade skoj, men vi fick inte det här 25 grader värme och
där vi bara njuter av livet och att vi bara tittar på klockan. Nu är det 7 timmar kvar tills Kiss är på scen. Utan det var regnjacka på och det var lite bökigt och stökigt. Och turnén gick ju bra och det var bra, men det var inte hela vägen supermagiskt. Jag har ju sagt det personligt, alltså att jag ångrar ju inte på det, men det är sån där, jag är nästan sån där att jag skulle önska att Göteborg i fjol var den sista konserten jag så, alltså, för det var liksom, det var så, ja okej, grejt. Det kändes ju mångt och mycket som att den här turnén i sommar nu, att det var en turné för mycket, om man säger så. Det tycker jag liksom. För det gick ju inte så där jättebra över hela Europa heller. Det har vi pratat om förut, och jag menar, speciellt i England så gick det inte jättebra. Och även på en del andra ställen också så var det inte, så att arenorna var totalt slutsålda. Utan på en hel del ställen så var det inte det. Det kändes som att det var en, och jag menar, det var ändå tredje rundan man gjorde med samma show liksom. Och det någonstans så känner man att, liksom, att så stora är inte Kiss liksom. Kiss är inte ABBA, Kiss är inte Rammstein, de är inte liksom Taylor Swift. Men samtidigt är det precis det som ni sa här innan, att i det här fallet så har man inte riktigt tid att vänta in ett någon form av sug här, men om man ska förstå hur de tänkte i Kisslägret och folk som ändå ville arrangera Kiss en gång till, det var ju det att vi får inte glömma av att turnén förra året skulle ju varit 2020, och när man väl då genomförde turnén förra året så fick man ju mer kostnad, alltså man har ju redan fått intäkterna, men kostnaden ökar ju med 30-40%. Vi har pratat om det innan, Doc McGee berättade det till mig bland annat face to face, att det var en utmaning för dem då förra turnén att ekonomiskt då, alltså det var inte att de förlorade pengar, men 40% av deras förtjänst försvann på grund av att, och då när jag kan tänka mig säkert att arrangörer också förlorade någonting på pandemin, att det blev uppskjutet, och då när man är igång under turnén då så bokar man upp, ja men vi kör nästa år också, och det var ju det som hände här nu då, men konkurrensen nu 2023 och nästa år är ju gigantisk, eftersom alla ska ut på turné och ta igen från pandemin året och hela den här biten. Så att ja, men det var ju tur att man inte spelade till Tele2 igen, för det hade man aldrig fixat, utan det var ju ändå en bra lösning med Dalhalla, så att menar det var ju den minsta publiken man har haft sedan 88 i Sverige, så att jag menar det var jättesnyggt och det var jättesmart, och Norgespelningen var också smart placerad och hela den här biten. Men i Norge så krävs det en fantastisk sommarnatt för att det ska bli magiskt och alla är glada och lyckliga. Och samma sak är ju med Dalhalla, så behövdes det också. Min upplevelse var ju i Sverige där att det var väldigt många förstagångsbesökare. Så, och publiken var ju inte extremt konsertpublik, alltså så här, så jag säger inte att det var dåligt på något sätt, men det var inte någon elektrisk stämning i Dalhalla, så att det bara var diehard fans och så, utan man åkte dit och så var det ju sittplats, och där var ju kulturen att man sitter faktiskt, man sitter på sitt arsle. Det var ju först i Lavgan och någon mer låt som publiken ställde sig upp och sådär. Så men jag är ju glad att man fick uppleva Dalhalla. Ja, absolut. Så det är min reflektion för nu när det har gått lite tid. Vad fick vi? Och sen så är ju den här återkommande. Alltså, det är väl klart att det är lite negativt, men när Kiss inte
ändra någonting mellan varje gång man kommer tillbaka. Jag tycker att, om man får vara lite kritisk då, så tycker jag att det är väldigt dumt att de inte uppdaterar någonting. Alltså, nej. Mm. 96-97 så gjorde de ju några ändringar. De ändrade några låtar. Paul flög ut. Alltså, att man gör någon form av ändring. Nu har det ju mer varit att man faktiskt har kapat bort. Ja, man har tagit bort äldre än och lagt till. Ja. Och sådär. Och det visar väl att man kan liksom inte köra det här hur många runder som helst. Liksom, utan det fungerar inte till slut. Jag tycker det, utan att vara såga eller någonting. Det är inte det handlar om. Utan det handlar bara om att man kan liksom inte. Man kan inte köra samma sak hur många varv som helst. Liksom. Nej. Det positiva var ju på de här soundcheck-spelningarna att de faktiskt varierade mer än vad de gjorde tidigare. Mm. Då. Men å andra sidan är inte det för exakt alla. Då. Men Kiss gjorde. Man kör samma grej bara. Alltså, man lite betade av det. Och det är lite synd här nu. Det som ska bli intressant. Eller, sen vet vi att vi är nu på slutet. Så att nu handlar det om att suga ut det som finns kvar. Och njuta av det. Och vara glad och lycklig. Och man kan ju absolut sitta och hata och tycka att allt är för jävligt och de borde sluta och bla bla bla. Men nu så har de berättat att det ska eventuellt ta slut i december. Och då får vi väl passa på och njuta och vara tacksamma. För jag menar, jag såg någon lista som någon presenterade nyligen här att det är otroligt mycket artister som ställer in sina turnéer av olika anledningar. Jag menar, Bruce Springsteen ställer väl in konserter. Ja, han är sjuk. Ja, han har väl hälsoproblem. Och Aerosmith och Skid Row ställer in nu. Wasp, alltså. Ja, det är ju sjukdom på alla samma. Så det är, eller sjukdom, eller Aerosmith vet ju inte helt om det är sjukdom eller avhängighet eller vad det är. Men... Ja, så att jag menar, Man kan inte ta saker för givet och hela den här biten. Och vi vet ju heller inte om det är någonting i Kiss-lägret. Vi vet ju inte det. Men vad vi har konstaterat under det här året är ju att Kiss har ändrat fokus. Och det känns som alla runt Kiss är inställda på att det är slut i december. Det var inte så uttalat för ett år sedan. Så att vi vet ju inte om det pågår någonting, om det är någon som har något problem med hälsa eller om det är någonting överhuvudtaget. Jag menar inte att jag vet någonting, eller jag hoppas inte att det är något problem med någon här. Men jag bara tänker för min egen del, problem mitt lite akkurat nu är att jag är bara sån mentalt inställd på att följa med på de två sista konserterna, för jag måste inrömma att jag har väldigt problem med att engagera mig i den turnén akkurat nu, alltså, för nå känns det som det är det samma som bara så det är sån där ärligt talat så tror jag faktiskt de månaderna nå efter Tönsberg jag tror jag har följt med så lite på Kiss sedan 92 omtrent alltså. Du får ju mycket mer in, för du har ju sociala medier och sånt hela tiden, så du läser ju om Kiss varje dag, men det blir liksom inte någon sån där imorgon är det konsert där, imorgon är det konsert där, imorgon är du har det inte på fingrarna sånt som du har plejt att ha för, och jag menar, och det sånt som Dubai och sånt, det är sån, jag syns ju inte de skulle spilt där förra gång, jag syns inte de ska spela där nå heller. Jag syns det är en uting att de spelar i Dubai. Det är sån där alla de där landene där de skulle hålla sig långt undan alltså. Ja, men det handlar väl om pengar. Ja, det är bara pengar. Det är sån där det är nya tider. Jag menar, titta på idrotten hur det har sett ut här nu. Fotbollen, alltså man vill ju byta, man vill lägga pengar på att bygga sitt varumärke och då är det symboliskt att få dit
band som Kiss och det är ju marknadsför, jag menar, det är väl självklart att Kiss har blivit, de har fått enormt mycket pengar för att åka dit, precis som fotbollsspelare får nu från hela Europa, så de får ju 100 gånger mer betalt helt plötsligt. Så att men det, du har med, moral att göra ändå. Ja. Så det är som bara vad ska vi kalla det då? Music washing. Här i Norge så har du ett ord som på det de håller på med sport där, heter sports washing. Det är sånt du vasker rent och ger renommé ditt ved och arrangera ting. Det. Men du Nils, sug på den här karamellen. Lek med tanken att det finns en nöjespark där. Och så erbjuder de dig en lön med 2 eller 3 nollor till längst bak. Nej, jag vill inte bo i de där sandhävarna där samma sörn. Nej, ärligt talat. Nej, du hade inte fått trukket mig till Saudiarabien eller Dubai eller Qatar eller något sånt. Ikke det räcker fan. Att du jobbar 2 år så behöver du och din familj aldrig jobba någonting mer i hela ditt liv. Ja, men jag grämmar fint på det, har jag. Ja, jag försöker bara hetsa. Det går så där. Det är sån där, vinner jag Eurojackpot så är jag happy, men nej fan, nej. Nej, men alltså jag tycker ändå att vi får ta ner det lite och nu tänker jag att vi alla blundar och tänker tillbaka. Hur har det varit genom åren? Vad har hänt efter nästan varje turné? Även på det glada 80-talet och 90-talet. Vad hände halvåret efter man var på Kiss? Jag är helt övertygad om att jag pratar för jättemånga att mycket av luften går ut på något sätt. Man bygger upp förväntningar och man tänker, nu blir det månlandning nu och så har Kiss varit här och så går luften lite ur. Och sen så kommer man tillbaka efter ett halvår, ett år och är ännu mer Kiss-fan än man var. Ja, men det brukar väl gå så upp och ner. Jo, 100% klart. Men det eneste er at sånn etter Tønsberg så har jeg nesten følt meg litt sånn som Alex Bergdahl i forhold til at jeg setter pris på det som var før også. Og det, jeg synes det er helt greit, ja. Det er ikke noe problem med det hele tatt. Og jeg kommer til å synes det er sentimentalt når de siste to konsertene blir spilt i desember. Altså jeg kommer nok til å felle en liten tåre, men jeg kommer nok til å være enda mer engasjert hvis det kommer en 15 Super Deluxe utgave av første skiva. Noe sånt greier å engasjere meg mer, hvis du sier sånn. For det er mye mer interessant. Precis. Jeg kjenner at nu tappar jeg precis hva jeg skulle si her. Jeg hadde noe jättesmart jeg skulle si her. Det är komplicerat med det här med Kiss och hur man känner det här nu sista tiden fram då. Jag hittar fortfarande inte vad det jag skulle prata om. Vad jag däremot hoppas, eftersom jag skulle vara på plats och se de två sista, så för min egoistiska del så hade det varit kul om Kiss gjorde en skivinspelning av konserten och det kom ut, för det hade varit kul att jag syns det är väldigt rart hvis de inte gör det. Frågan är om de har, å andra sidan så vet det finns säkert massa planer. Ja, men frågan är vem som är intresserad av en avslutningskonsert mer än vi som är där och där, alltså det, vad mer kan man göra, men vill man få ut Kissmusik så har man i alla fall en anledning att göra en live-skiva. Jag är rimlig säker på att de har några planer om ett land som markering i förhåll till slutna End of Road. Om det blir från de 2 sista konserterna eller om det blir från helturnén, det är en blandning för helturnén. Men något kommer garanterat. Vad man har förstått
i alla fall. Sen kanske det inte blir så, men det är väl någon form av uppdatering och någon form av att man vill avsluta snyggt, så att någon form av uppdaterad version av turnén kommer det bli, den här sista amerikanska delen. Sen vad som händer i Dubai och den här första enskilda spelningen som var nu för några veckor sedan i USA, det är väl en fråga. Men när de går in på den här USA och Kanada-turnén så kanske det tillkommer några saker som fanns med i början av turnén, att man vill avsluta på ett sätt. Det kommer nog bli liksom en mer uppdaterad version av det, vad jag har hört i alla fall. Ja, allting kommer bli större om man säger så. Det blir inte den lavbudgetutgaven vi fick i sommar sånt. Nej, precis. Ja. Och nu för någon vecka sedan så började de också med nedräkningsdatum till varje enskild konsert. Här, så att man vill ju håsa det här. Och sen får vi se här, det finns ju biljetter kvar till alla spelningar. Och det ska ju bli intressant att se de som kommer ha is i magen, både att köpa en billig biljett, ja, till och med till 2 december spelningen här då. Men vi förstår ju att Kiss-slutet är nära och sånt där, och därför kommer det ju väl vara viktigt med de här andra typerna av träffar som sker i Norge eller i Sverige. Jag var i Floda för en månad sedan på en Kissfest där det kom folk från delar av Sverige, några riktiga dårar som jag hade bredvid mig som hette Marco och bland annat där. Jag vet inte, de kunde inte så mycket om Kiss i alla fall, men de sa att de var intresserade. Bernt hette den andra där, den hade, och ja, nej, men skämt åsido, det finns ju mycket kvar som lever vidare med Kiss, och jag menar, vi spelar in och det är många andra som gör saker och det arrangerar saker, så att det blir spännande att se vad som händer med allt här nu då. Men Alexander, du berätta, vad händer i din Kissvärld då närmaste tiden? Nej, men jag ska ju till Dubai, ska jag till i oktober, och sen så ska jag se vad blir det. Det blir 4 spelningar i Kanada i november och 4 spelningar i USA. Du var till Dubai, du ska ta buss. Ja, precis. Har du sett Kiss i Kanada innan eller? Mm. Jag har sett dem i Kanada innan, men jag har inte varit i den delen av Kanada jag ska nu då. Det är ju Toronto, Montreal och den biten då. Så att det blir ganska spännande att besöka den delen av Kanada. Jag har varit på i Vancouver tidigare, så det är enda delen av Kanada som jag har besökt tidigare. Men har de varit där en gång på End of the Road-turnén i Kanada? Det är en bra fråga. Jag tror de har varit där 2-3 gånger skulle jag tro. Okay, utan att veta. Mm. Dubai då, vad är det som är... Hur kommer det bli speciellt, tror du, att se konserten där då? Jag tror inte det kommer bli så speciellt, om man ska vara helt ärlig. Jag tror att det kommer bli mest västerlänningar som kommer vara på konserten, om jag ska vara helt ärlig. För att Dubai är lite grann som, vad ska man säga, det är lite grann som Mellanösterns Las Vegas på något vis. Och sådär. Så att det är ju väldigt mycket folk som åker dit. Jag menar, det finns ju direktflyg från Stockholm till Dubai, och det finns direktflyg från Köpenhamn till Dubai och sånt. Så att det är väldigt, väldigt mycket folk som åker till Dubai liksom bara på semester för att få sol liksom. Så det är säkert jävla många russare som kommer att vara där. Det är det säkert också. Så att jag räknar nog inte med att det kommer vara så mycket inhemska folk på den konserten egentligen. Jag tror att det kommer vara kanske egentligen lika mycket västerlänningar. Ja, väldigt mycket västerlänningar tror jag det kommer vara på den konserten. Vad vet du? Den heter Coca-Cola Arena. Det är ju en inomhusarena. Den är väl kanske tar en 15 000 eller något sånt där, tror jag. Någonstans där. Så att, ser det ut. Ja, vad spännande. Och sen är du med till det bittra slutet här då. Och det ska ju bli rätt skönt att det slutar liksom. Jag ser ju det så. Jag tycker det liksom, för att vi har ju diskuterat det här i all evighet liksom, så här, men de har ingenting mer att bevisa för någonting, och
de har åldern emot sig och liksom det ska vara någon form av liksom, jag måste ju göra något form av slut på det. Mm. Så att jag är jättenöjd och glad att de avslutar allting, så att jag ser fram emot att det blir ett avslut på det. Det är så ser jag det. Ja, men jag vill att de ska sluta liksom. Ja. Med ja, liksom flaggan på. Ja, men jag har haft den tanken att kör på tills ni stupar, men jag är beredd att hålla med mer och mer, för att det som jag tycker är problemet är ju att man, när man bara kör samma hela tiden, alltså när man inte är intresserad och göra något nytt. Alltså när man inte Nej, och de är ju inte det liksom. Jag menar, det finns ju massa folk som säger nu att de kommer inte lägga av den 2 december. Ja, men vad ska de göra då? Ska de komma till Europa nästa sommar igen då och köra det här ett varv till? Alltså det funkade ju knappt den här gången. Det fungerar ju inte liksom. Ny musik är de inte intresserade av att göra. Så att jag menar, nej, och precis, de är inte intresserade av att byta låtar, för att jag menar, vi vet om att de åker inte på turné för oss diehard-fans, utan nyckeln till framgång det är ju att alla andra köper biljetter och så köper vi också. Ja. Men det som när man inte förnyar sig på något sätt och byter ut låtar då, så blir det ju på något sätt det blir en begränsning hur länge man kan köra det. Men det är inte bara det med gentagelse. Det är också det att det är gentagelse med lavere energinivå än det var året för igen, så det blir hacket dåligare än det du fick året för, och det var väldigt tydligt år alltså. Ja, nu kommer jag på vad det var jag skulle nämna. Som ni vet så filmar jag ju och lägger upp klipp, och jag har ju lagt upp klipp från hela turnén på väldigt många av mina spelningar och sånt. Och jag ser ju en tydlig trend att intresse, självklart så när jag la upp klipp från USA innan de hade kommit till Europa och gjort hela, så är det klart att intresset är på topp. Men man har ju faktiskt märkt av ett dalande intresse att titta på de här klippen. Det är inte därför jag gör det, utan det är för min egna skull att ha lite minnen från konserterna. Men det är ju verkligen ett dalande intresse, och om det är någonting som skapar intresse, då är det ju när man filmar en oväntad låt på en soundcheck. Där finns det ju ändå ett intresse om Kiss spelar en låt som de aldrig har spelat live. Då är ju vi Kiss-fans intresserade och vill uppleva det. Men, nej, men så att jag menar vänder man och vrider på detta, så är det så att de vill inte göra ny musik och de vill inte byta speciellt mycket sitt sätt, och då finns det ju en begränsning i hur länge man kan köra på samma grej liksom. Det är ju bara så. Men det var det jag tänkte. Ja. Om vi ska runda av hela den här turnén, så vet vi att Paul Stanleys son ska vara förband i USA på USA-spelningarna, och i Kanada så är det något annat band. Är det ett kanadensiskt band som ska vara förband? Eller? Dålig koll faktiskt. Ja. Och vi vet inte så mycket vad som ska hända runt 2 december, 1 och 2 december. Om det kommer hända någonting överhuvudtaget så annars, va? Nej, jag är inte förvånad om det inte händer någonting, om man ska vara helt ärlig, för att Kiss är ju inte några stora liksom överraskningarnas band, så att man ska nog inte ha för stora förhoppningar på någonting, utan blir det så att både första och andra spelningen i New York blir som mer eller mindre vanliga spelningar och sådär, och inget extra alls, så tror jag att det är fine. Jag är fine med det liksom. Ja. Jag tror inte vi ska ha för stora förhoppningar på någonting. Det som kommer vara speciellt är ju såklart fansen, för det kommer vara jäkligt mycket fans från hela världen som är där. Ja, så det kommer vara som en stor Kiss cruise på något sätt. Ja, så det är väl det. Men bra. Då går vi över till det som är tematiken idag. Psycho. Ja. Och då ska vi snacka om da Kiss fremdeles ga ut ny musik.
Eller det har gjort det senare då, med Sonic Boom och Monster. Det är en väldigt speciell period det här. Alltså den här ligger mig ganska varmt om hjärtat. Jag menar, jag var ju liksom, men här var ju liksom efter reunion och allting. Och jag var ju när den här plattan kom då hösten 98, så var jag ju liksom, jag skulle fylla 21. Så jag var liksom ung och liksom hungrig och så här. Och jag tyckte väl att det var skitkul att få liksom en ny Kiss-produkt och en ny Kiss-skiva. Men jag frågade er förut och så där, och frågade, när fick vi reda på att det skulle komma en Kiss-skiva? Har vi koll på det? Var det redan 97 då det ryktades att nästa år ska Kiss ge ut en ny skiva? Jag menar det gick rykte om det allerede 97, men jag tror kanske vi inte fick vite det för ut på år 98. Ja, jag vill få det till något sånt, för jag kan minnas att typ våren 98 i alla fall, då hade jag koll på att det skulle komma en ny Kiss-skiva. Ja. Och allerede för sommaren så gick det ju rykter om att inte allt var helt paradis när det gällde den inspelningen. Jag husker att det gick rykter om att Peter och Ace nästan inte var med på skiva länge för skiva kom. Ja. Det som var märkligt var ju ändå att det blev ganska tyst efter återföreningsturnén. För jag menar, i Sverige och även i Norge så var det ju ändå på topp. Jag menar, man säljer ut de här spelningarna och Stockholms stadion och hypen är ju ja, jättestor och hela den här biten. Men man gjorde väl ett gigantiskt misstag att inte avsluta i Stockholm. Självklart skulle ju turnén avslutat i Oslo eller i Stockholm på återföreningsturnén. Den skulle inte avslutas i England. Det var ju ett gigantiskt misstag av Kiss. Men det är ju en helt annan historia. Men det var ju väldigt tyst. Men någonstans förstod man ju att det skulle bli en fortsättning. Kiss kan ju inte lägga av efter en sån här framgång när man har klivit upp från källan. Det enda steget är ju att göra ny musik. Jag har lite svårt att komma ihåg exakt vad som hände och sånt där. Jag gissar att man gick in en liten period där intresset dalades efter vart på topp. Byggs upp 95, 96 och återföreningen och 97 då efter så var det ganska... Problemet är väl att allting de gör efter reunion blir ju svårt att leva upp till. Det blir lite grann som om du har haft en jättestor försäljningssuccé, så kan du inte ta Europe's The Final Countdown till exempel. Liksom. Allting jämförs med det, vad du än gör efter det. Liksom. Och det känns lite grann som med Kiss också. Att det blir svårt att liksom, hur ska vi kunna toppa återföreningen? Liksom? Hur ska vi kunna... liksom ett återförenas Kiss, hur ska vi kunna toppa detta? Men jag har aldrig skönt att det inte slapp en dubbel liveskive efter turnén för att hålla allt uppe. Det är jättekonstigt. Det borde ha kommit hösten 97 kan man tycka. Så den, borde de ju ha pumpat ut det liksom. Den borde ju kommit tillsammans med den här DVD:n då som kom egentligen alldeles för sent, och då kom den nästan som en förintroduktion till skivan. Alltså, jag menar den här 2 timmars dokumentären som berättar Kiss historia och sen den fantastiska framgången med turnén då som får Kiss tillbaka och vara störst i världen. Och att man inte bygger på den här myten. Innan vi går in och pratar om skivan och sådär, så funderar jag, tänk om en skiva hade producerats då när de höll på att repa och skulle ut på turné. Eller tänk om de har spelat in, alltså gjort klart skivan under hösten 96, alltså där. För då tror jag att de hade tagit mer rätt beslut hur de skulle agera, för att Jag tror inte det var mentalt på riktigt sted att göra det där. Jag tror det mesta du kunde önska om den gången, det, typ kanske på hösten 97 att du kunde utgitt en något sånt som Alive 2 då, att du hade fått
tre sidor med live-låter och en skiva med, nej, en sida med nya låter. Och det tror jag faktiskt, kanske hvis de hade tagit det lite på sparken den gången, efter turnén hade fungerat bättre än det som var Psycho Circus blev året på. Men det som är intressant när vi börjar prata om såna här grejer och allting sånt där, det är ju att man får liksom uppleva de här grejerna igen. Jag har lyssnat på Psycho Circus nu ett antal gånger under helgen. Jag har varit ute och gått och såna här grejer, och man får liksom så här återuppleva lite grann den här tidsperioden. Och det som slår en väldigt mycket också när man tittar tillbaka, jag upplevde aldrig det då i mitt så här liksom entusiastiska 21-åriga jag, upplevde aldrig detta. Men det jag upplever när jag ser tillbaka på Psycho Circus-perioden idag, det var att de kändes väldigt trötta. Ja. Kiss liksom. De var väldigt trötta var de liksom, och det kändes som att det fanns liksom inte så riktigt den energin som man kanske kan tycka. Men hur ska man förklara det hela? För att tittar man tillbaka i historiken så har ju Kiss en lång turné med Hot in the Shade då, som är hela 1990. Och sen efter det så har man, alltså man hattar sig fram. Man har förhoppningar om Revenge och allt det där, men det är några få spelningar här och där. Och Ace och Peter, de lever ju misär, inga pengar, ingenting. Paul och Jeans varumärke Kiss drar inte in några pengar. De kämpar, de åker, det händer inte så mycket. Och sen så gör de den här 195-spelningsturnén då, när allt återställs. Alltså, de är som att de är, tänk Rocky, alltså de är luffare, och helt plötsligt så blir de världsmästare och tjänar mer pengar på ett och ett halvt år än vad de har gjort under hela sin livstid och sånt där. Alltså de blir så proppmätta. Det märks ju under 1998 jag är så ivrig, bara vill prata här. Och de omger sig av bara av ja-sägare runt omkring sig. Ja, de har bara, alla som jobbar för dem säger bara ja, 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 ja. Och det är ju aldrig bra. Och det leder dem till den här skivan som är en... Den blir ju hypad i våran Kissvärld. För vi tänkte ju, nu får vi Alive 2. Vi får ju det här mittuppslaget. Nu har de ju möjlighet att göra sin musikaliska comeback också. Det var ju det vi... Och så fick du detta. Ja, för att det som jag mest... alltså, det som jag blev... Alltså, jag tyckte nog ändå när den här skivan kom... Vi tar ju det sen. Men jag tyckte det som jag var mest besviken över hela den här Psycho Circus-eran, det var just skivomslaget. Ja, hela konceptet. För att det här cirkuskonceptet, jag fattar aldrig riktigt det. Inte ens då mitt 21-åriga, liksom inte entusiastiska jag, begrep riktigt det här cirkuskonceptet. Jag gillade aldrig det. Och framförallt så var ju skivomslaget fruktansvärt fult. Och det här med clowner och sånt, jag gillade aldrig det. Jag har aldrig skönt det. Vad fan den klubben där gör där, sån, är det reklam? Ja. Är det reklam för något tandläggegrej? Ja, eller en evil Ronald McDonald eller någonting, jag vet inte. Ja. Men... Sen får man ju inte glömma att... Baksidan är kulare. Den är roligare. Vi får inte, nu när vi håller våra vinylskivor uppe, nu håller jag med CD, men det var ju att den släpptes i CD-format. Det var ju det som var 98. Och... Det var det som var grejen. Och det släpptes ju även video, man fick väl någon... ja, och då är ju den här sträv, alltså då är det här någon form av funktion, och de har ju suttit och haft konceptmöten och hur ska vi, vad kan vara roligt, vad sticker ut och bla bla bla, och då har man kommit fram till det här. Jo, men när jag hörde att
att det skulle komma en ny Kiss-skiva, så såg jag framför mig något nytt, liksom Destroyer möter Rock'n'Roll Over, möter Love Gun-omslag, liksom något sånt episkt omslag såg jag framför mig. Så att jag kommer ihåg att liksom, för man kan tycka väldigt mycket om den här eran nu när man ser tillbaka, jag menar det är 25 år sedan, man kan tycka jättemycket saker, men där och då så var jag fruktansvärt besviken på det här omslaget. Jag tyckte det, däremot som Nils var, jag tyckte baksidan var jäkligt snygg, de bilderna, de var jättesnygga, men det här, alltså jag fattar ingenting av det här. Och hela det här cirkusupplägget, clownupplägget, jag förstod ingenting av det. Men jag syns faktiskt nästan det japanska cover är bättre. Alltså. Jag lurer alltså, på vad som har skett där med i Japan. Där har de sagt att nej, vi vill inte ha det coveret. Jag menar, jag tittar på... Och titta på CD-skivan liksom. Ja, men alltså, vad är det för något? Alltså, ja. Det är jättemärkligt. Men då befinner vi oss kanske, säger vi, om vi tar lite så här kronologiskt tänkande, då befinner vi oss kanske någonstans sommaren 98 där. Och då... Sensommer. Ja, jag vet, under sommaren 98 så fick jag också reda på att de skulle byta dräkter också. Kommer jag ihåg att jag fick reda på om det var Niklas Olsson som sa det eller han hade hört det. Alltså återigen får vi tänka också så här att det här var ju fortfarande en tid när det inte fanns sociala medier överhuvudtaget. Jag använde inte internet på daglig basis. Jag hade ingen dator ens 1998. Jag skaffade min dator våren 99. Ja, det gjorde jag, så jag följde nog så intensivt med på det hela tiden. Alltså. Ja, för att under en period 97-98 så var jag arbetslös under några perioder där. Och då gick jag till biblioteket i min hemstad. Och där kunde man sitta och hålla på med internet i en timme. Där fick man boka upp sig. Och det gjorde jag liksom. Så det var det förhållandet jag hade till internet 1998. Vilket också betyder att liksom det här med nyheter och sånt färdades ju väldigt, väldigt långsamt. Men sommaren 98 fick jag i alla fall reda på genom någon att de ska byta dräkter. Det fick jag reda på. Nu ska de ha Destroyer-dräkterna istället för Lavgan-dräkterna, det minns jag. Sen också sommaren 98, när kommer jag inte ihåg, då fick jag reda på att det finns en låt från Kiss nya skiva ute på internet. Finns ute. Och den här låten heter Psycho Circus. Och den finns ute. Den kan man lyssna på. Men jag hade ju inte internet. Och jag var tvungen alltså. Det här låter ju löjligt idag. Men jag var tvungen att fundera på. Känner jag någon som har internet? Och då hade jag en kompis då. Som hade internet. Så att jag och en annan kompis drog till honom. Och vi letade upp den här låten då. Som heter Psycho Circus. Och den hade alltså körts på en radiostation i USA. Vilket de tror jag, som Nils sa tidigare, jag tror inte de fick det, men de hade kört den på någon radiostation. Ja. De hade fått tak i en pre-tape eller något sånt som de spilte. Ja, och jag kommer ihåg att det var någon som pratade i början på det här klippet då. Och sen var det framförallt fruktansvärt dåligt ljud, kommer jag ihåg. Men den här lyssnade, alltså det var ju inte tal om att ladda ner saker på den här tiden, utan vi lyssnade på den här låten kanske 2-3 gånger. That's it liksom. Jag lade... Jag lastade den allerede året før jeg på Carnival Soul, så lastade jag den. Alla låtene brant den på CD. Jag husker, jag tror jag brukte, det var sån där real audio filer, och jag tror jag brukte 5 timmar och lastade allt, 5-6 timmar och lastade allt på jobben. Och vi hade jävligt bra linjer där jag jobbade där. Men jag brände på CD, men det gör samma gjorde jag med Psycho Circus, lastade ner den och brände den på en CD och spilte den om och om igen, och jag husker jag syns det var, och det var, den var faktiskt rimligt bra kvalitet på, så jag husker vi syns det var, jag och en kompis som heter Eivind, vi satt och hört på det, och vi syns det var så jävligt bra, husker jag. Ja, för att jag minns inte när på sommaren då som jag hörde den här Psycho Circus då på nätet. Det minns inte jag. Däremot så fick jag en förhandstejp. Någon gång, alltså jag har en referenspunkt där. För att i augusti så spelade jag, hade några kompisar på den här tiden som var med i ett Kiss-coverband. Och de hade en spelning i augusti. Och då kommer jag ihåg att jag hade den här förhandstejpen på hela skivan. Som jag tog med till den här spelningen, och den lyssnade ju på när de sminkade sig. Och jag vet att då, och det här var i augusti någon gång, och då vet jag att jag hade haft den här tejpen säkert ett par veckor.
och hade lyssnat jättemycket på den. Så att jag hade ju liksom hela skivan säkert i början på augusti, så hade jag hela skivan. Ja, för jag menar, det var omtrent då det mesta har lite enten då eller lite senare allt havnat på nett också. Men jag fick också denna här fick jag kanske kan ha varit en månad för skiva kom och sånt. Det är advanced album, det är promoutgåva av skiva. Just det. Göteborg på Madhouse Records eller vad nu hette butiken som låg i centrala Göteborg, så sålde man ju den här bootlegs-skivan tidigt, och jag var ju med där inne när de gjorde release för bootlegs-versionen, och vi var ju ganska mycket Kiss-fans som var där, och det var ju väldigt många som faktiskt köpte den skivan. Och när var detta då? Detta var jag redan i augusti då? Eller? Ja, men det var det någonstans vid den tiden. Och det var ju då, ingen hade hört den då, så alla var ju jättespända och så. Och det var ju många som köpte, men jag valde att inte köpa den, utan jag lyssnade lite på det de spelade i butiken och var där en stund. Och så var jag nöjd med det, för jag ville inte förstöra. Jag ville bygga upp känslan att när man väl har skivan det riktiga, så vill jag... Ja, för jag lyssnar ju jättemycket på den tejpen som jag fick ta på. Så den lyssnar jag ju skitmycket på. Den gick ju hela tiden. Och sen så kommer jag ihåg det också, att min första tanke var ju när jag hörde den här tejpen. Det var ju att, okej, det här är inte Gene, Paul, Ace och Peter på den här skivan. Liksom. Det var ganska uppenbart när man hörde det. Men jag brydde mig inte om det då, utan jag var bara glad att det hade kommit ny Kiss-musik. Så det var egentligen min inställning till den här skivan. Att jag skiter i vilka som spelar på skivan, men det är kul att det kommer nya låtar. Liksom. Så det var min, liksom. Jag hade ingen tanke på det, och jag minns faktiskt inte... Jag funderar inte så mycket på det. Så, däremot så var ju besvikelsen väldigt stor i efterhand när man fick allt svart på vitt att det var fake, att det inte var Superkiss vi fick. Jag har ju haft förmån att köpa många Kiss-skivor första dagen när den kommer ut, och man har ju haft en sån fantastisk positiv inställning när en ny skiva inköps. Animal Eyes, Asylum, Crazy Night, Hot in the Shade, Revenge. Alla de här skivorna har man ju bestämt sig att det här kommer vara det bästa jag någonsin hört. Alltså man har en positiv attityd. Och det var ju min känsla när jag gick hem med Psycho Circus-skivan också. Så inställningen var ju att ja, men det här är det bästa jag någonsin... Jag känner den då. Och jag, då den släpptes, ska vi säga då, den 22 september släpptes den. Och dagen innan så hade man ju en presskonferens på Man Chinese Theater i Hollywood. Där man då presenterade hela Psycho Circus-upplägget, kan man väl säga. Och samma dag som skivan släpptes så hade även videon då till Psycho Circus hade ju premiär också. Mm. Och det fanns det ju mer att önska också. Det var ju liksom... det var väl ganska tråkig den videon. Den var lika oförståelig som cover. Ja, lite så faktiskt. Ja, men man har ju misslyckats många gånger porträttera Kiss på ett snyggt sätt. Man har gjort helt obegripliga videor till de två nya låtarna till Smashed-skivan, alltså som kom 89, där man gjorde jättemärkliga videor. Och här misslyckas man totalt. De ser inte alls coola ut som de gjorde på presskonferensen 96. Alltså de såg ju väldigt mycket äldre ut och tyngre ut, tyvärr. Ja, det också. Men för min del, med själva skivsläppet, så är det en av höjdpunkterna i mitt idoldyrkande för Kiss. Alltså, för mig var släpp... När
skivan släpptes. Det var helt magiskt. Och jag då som bor i Göteborg, den släpptes alltså, de hade natt uppe på 4 platser i Göteborg. Mm. Alltså 24.00 så öppnade de på 4 ställen i Göteborg. Och jag var givetvis på den största då, Bengans i Göteborg. Och om återföreningen var någon form av revansch mot omgivningen, att ja, men ni ser, jag har haft rätt hela tiden, Kiss är ju bäst, fick man det igen, för det var ju en superhype. Och tänk att det är 200-150 meter kö på Bengans, och man får gå in där klockan 12 direkt, och man är kanske plats 30 eller någonting av 150 pers, och får gå in och köpa 2x av skivan, tror jag gjorde. Och jag tror jag har sagt det här en gång innan, och köparen av han, grundaren och ägaren av Bengans, och ställa den här givna frågan till han som har koll på skivindustrin. Mm. Kommer Kiss-skivan bli etta på listan nästa vecka nu när den släpps? För det är ju också en milstolpe, och han bara säger, självklart kommer den här skivan hamna på plats 1 på försäljningslistan i Sverige. Och det skedde ju då, såklart. Mm. Och sen var det ju massa promotion-material också. Det hade vi ju redan fått på reunion där när Greatest Kiss släpptes, ja. Och det, och inför Sverigebesöket 96 där. Men det var ju, fanns ju massa promotion-material även för Psycho Circus. Så det var ju liksom, det var ju jättemycket affischer, och det var displayer och alla möjliga grejer. Så att det var ju liksom, den biten var ju skitrolig liksom. De ska ha med allt det jag har sagt negativt om ting, det ene bildet som är på baksidan av den, det är inte på baksidan av den klomposteren, det är faktiskt också kult. Mm. Ja, just det. Det där hvor Gene står lite sån böjd. Ja, just det. Ja. Det syns jag faktiskt är ett jävligt fint bilde. Men vad som hände, ja, men vi ska börja prata, vad som hände med skivan, det var ju att den såldes ju gigantiskt mycket. Vi pratar om Sverige, antagligen i Norge också, första veckan. Men sen så, men det var ju USA och... Ja. Mm. Och det var ju för att den kanske inte levde upp till förväntningarna då hela vägen då. För att det största som ändå har varit i Kiss-svängen sen 70-talet, det var ju när Greatest Kiss låg 2 eller 3 på försäljningslistan julveckan 96. Då är det en annan typ av försäljning. Men det här blev guldskiva, och den blev nummer 1 i Sverige. Och jag vet inte vad den hamnade. Jag husker inte Norge, men jag tror inte den blev låg på första plats. Men det, så jag tror det var lite som i USA. USA hamnade på 3:e eller något sånt, gjorde inte det? Ja, jag tror det. Så det är den högsta placeringen i USA också då. Så, men det är inte så mycket värt när den bara säljer i en vecka. Nej, den behöver ju sälja lite längre. Men då är jag lite spänt att vi går igenom låtarna. Vad syns vi om låtarna på skiva idag? Då börjar jag med Psycho Circus. Det är gött. Vi har 1-6 som är... Mm. Ja, tärningkast. Ja, precis. Och Psycho Circus har ju 2 liv. Den har ju en live-version och den har studio. Men nu är det studio. Ja, men jag ger den en svag sexa. En sexa om jag fick ta in live. Så. Men en svag sexa. Ja, jag kan ta ett på. Jag syns också att det är en jävligt stark låt. Det enaste jag inte liker med den är egentligen tematiken lite grann. För det är... Första gången jag hörde det syns jag det som en enkelstående låt. Visst det hade varit den enaste låta på skiva som hade haft den tematiken liksom, så hade jag syns det varit helt, helt kult. Men som låt är nästan en sexa. Men jag syns texten är lite... Ja, lite väl konstruerat, så jag ger den en 5,
Men faktisk den live versionen som er fra den konserten på Farvel-turnéen, der legger Paul linjene litt annerledes, og der synes jeg faktisk, akkurat den ene versionen der, synes jeg er så jævlig bra, at den er faktisk en sekser for meg, men låta på skiva er en femmer. Nej, för mig är det faktiskt en given sexa. Jag har alltid gillat den låten från dag ett kan man säga, när jag hörde den första gången och när jag började lyssna mycket på dels den här tapen jag hade och sen när skivan kom. Så och även då när jag fick uppleva låten live då på turnén så tycker jag att det är liksom en given sexa. Det tycker jag. Och det är synd idag att de har förstört låten med det här trumsolot och allt det här. För man skulle vilja ha hela låten i sin helhet liksom. Och det får man ju inte nu, så att det är lite tråkigt. Ja, jag tyckte Nils inlägg var bra där. Låten har ju allt för att vara en superduperkisslåt, men det är Paul, hans, det är lite skriket, det är lite det är en bra låt. Alexander, du kan få binda på Within. Ja, Within, det är också en ganska tung låt egentligen, och sen tyckte jag det var kanske ett konstigt, nu ska vi inte prata för mycket live här, men det var ett konstigt val att man kanske kör den här på turnén, men det var väl att Gene ska ha med en ny låt, och då blev det liksom den här låten som man fick välja. Men det är nog en låt som jag kanske har lärt mig att uppskatta mer när jag har blivit liksom, fått lite mer distans till den här skivan. Jag kan nog säga att jag tycker att den är bättre idag än vad jag tyckte 98, så den får en 4 får den av mig. Magnus? Ja, det är väl den låten jag spolar över mest, tror jag, på den gamla goda tiden faktiskt. Jag är ju enormt besviken att de spelar den live. Jag har nog inte gett den här chansen så. Jag ger den en 2. Jeg, for meg er det en veldig vanskelig låt, for jeg husker jeg synes den var jævlig kul med en gang skiva kom, men så er det litt det der at de spilte den live etterpå, og jeg synes det var totalt mageplask, sier dere mageplask på svensk? Totalt mageplask live, og etter det så har jeg liksom hatt litt problemer med låta og høre på den på skiva også, så nå er jeg litt sånn der, ja, helt greit, og det er en 3 fra meg. Magnus, du kan jo starte igjen. Da, hvilken har vi da? I pledge allegiance to the state of rock and roll. Det er jo Kiss längsta låttext, eller låttitel måste det väl vara. Hade jag tänk om Paul hade kunnat sjunga som han gjorde på Killers, på de nyinspelade låtarna på den här. Jag tycker att den borde kunna vara bättre än vad den är. Alltså det är någonting jag inte gillar med den, men jag gillar den också. Alltså jag säger inte att den är en I Stole Your Love-låt, men den skulle kunna vara så mycket bättre. Alltså jag förstår inte riktigt vad de gjorde med den. Och det är synd. Man hade velat ha den i live kanske då. Vad ska jag sätta? 4. Jag kan ta. Yeah. Det här var en låt som jag gillade jättemycket när det begav sig. Den tyckte jag var en riktigt bra låt, och jag tycker väl ändå fortfarande nu när jag har lyssnat och återupptäckt skivan, så tycker jag väl ändå att det är en bra liksom låt, men det är bra fart i den liksom, det är en liten sån käftsmäll tycker jag, så att vad ska man sätta för betyg? Jag sätter nog också en 4 på den, tror jag det är ett rättvist betyg. Jag är också sån, jag syns på en måte syns jag det är en av de mest intressanta låtarna på skiva, men samtidigt så syns jag där är det också det där är med tematiken och vad de synger om och texter och sånting. Jag syns den texten är helt hopplös, alltså själva låten i sig själv är grejt och själva linjerna, men det är sån där jag lurer lite på vem de skriver texter för på den skiva här. Alltså där sån där, ska det, är det för 10-åringar liksom?
Och det... Men var det inte Australien, husker jag fel, att Australien 2004 var de faktiskt spilt en live? Ja, det låter bekant. Ja, men det stämmer. Och då husker jag syns det låt, jag lurer på om det var någon in your face konserten eller något sånt de spilte, och där husker jag syns det var jävligt kul att det låt kult. Visst det inte var en av de konserterna hvor de spilte med hvor de hade symfoni i orkester och ja, men det är så ett menar var den turnén så fan. Ja, det kul låt, inte jävligt bra, men det är en firer. Så Magnus, du kan få starta igen. Into the Void. En av två låtar om man håller sig till standardskivan då med de andra nygamla medlemmarna. För mig solklart LP:s största besvikelse. Säger inte att det är den sämsta låten på skivan, men förväntningarna när det bara blir en Ace Frehley-låt på skivan motsvarar absolut inte vad jag önskar mig av. Jag hade velat se eller höra det bästa av vad Ace gjorde med Kiss och det bästa han gjorde under sin fantastiska solokarriär innan han kom med Kiss igen. Jag tycker att det är skit på att höra den på konserterna. Fruktansvärt dålig live-låt tycker jag. Och det har ju med också hur Ace framför den. Jag gillar den absolut inte. Jag ger den en tvåa. Ska jag ta det? Det jag har lite sån vanskligt med att skönna att något av det Ace klagde över till den skiva var ju att han inte fick bidra med flera låtar. Och jag menar, visst detta var det bästa han hade, och det var det ju inte, för han hade ju faktiskt flera låtar som han hade spilt in demo för i reunion, och jag syns faktiskt någon av de är bättre än det, sånt som Sister och sånt, syns jag är bättre än den låta här. Och men det, jag syns ju kunna vara dålig, men det är en väldigt sån där, ja, nästan lite som filler Ace låt på en av soloskivorna hans, så där. Och jag syns faktiskt den fungerat lite om bättre live än det jag syns han gjorde på skiva, men tärningkast 3. Ja, det här är väl en typisk Ace låt men inte någon av de bättre om man säger så. Det låter ju väldigt mycket Ace över låten om man säger så. Det av låten att det är väldigt mycket Ace. Och även, jag tyckte väl att det var en helt okej låt när den kom, men jag har väl kanske en helt annan syn på den idag. Och det är väl som Nils sa, att jag tycker ändå att den fungerade hyfsat bra live. Jag tyckte det var kul att Ace spelade liksom en ny låt live när man fick uppleva det. Men alltså, det finns ju många Ace-låtar som är mycket bättre, så en trea får han av mig. Tycker jag är ett rättvist betyg. Kan jag starta på We Are One? Det är, jag syns den låta var så jävligt kul när den kom. Idag liker jag inte det hela tatt. Så där så där så när skiva kom så syns jag det var en sån femmer, och nu varje gång jag hör den låten nu så tänker jag en sån där, ja, det säger scouter, är det inte det? Mm. Ja, som sitter runt ett sånt leirbål och käkar korv på bålet liksom, och synger sån där scoutsånger. Och så där sån där är också en tematik när den för mig är det i dag en tour. Okej. Okay. Jag kan ta. Ja, men det var lite grann som Nils säger också, att den här låten gillade jag väldigt skarpt när jag var yngre, så här, liksom, när jag lyssnade på den här skivan och sånt. Men jag tycker ändå,
Jag tycker den har hållit sig bra i mina ögon och öron, så har den hållit sig bättre än kanske flera andra låtar. Så jag vill nog ändå ge den här låten, jag tycker den ändå är ganska, ganska bra. Det är liksom en fin, lugn låt. Jag vill nog ge den här femmat faktiskt. Jag vill nog göra det. Jag tycker det, den är så pass bra. Jag vill bara poängtera, jag tror jag hade likt den väldigt mycket bättre med en annan text. Möjligt, möjligt. Den är femma på den här. Magnus. Ja, och vad tycker jag nu då? Jag kan avslöja att jag inte kommer tycka som Nils eller som Alexander här. Jag älskade den här låten när den kom, och under hela perioden när skivan fortfarande var aktuell. Den släpptes också som singel och fick väl någon form av placering i Sverige. Så. Och jag hoppades ju precis på den här låten som jag hoppades på Forever en massa år innan. Att den skulle lite rädda skivan. Jag hoppades att den skulle spelas jättemycket på radion. Jag vet att den spelas lite, men inte för att göra den till en hit. Jag tycker att här får Gene Simmons leka lite heavy metal Beatles. Alltså han får ändå briljera med en bra sång. Och jag ger den här en sexa i betyg. Jag tycker att den är grym låt. Den är lite udda låten. Och jag håller med om lite så här att den... Ja, det är ju några år sedan den kom och sådär, men nej, det var alldeles, jag lyssnade på den alldeles för sällan, kan man väl säga. Sex. Yes. Du kan få begynna, Alexander. Då vänder vi på sidan då, eller i alla fall. Ja, precis. Sidan två. You wanted the best and you got not the best. Nej, det här är ingen favoritlåt. Alltså, det var ingen bra låt när den kom. Det som är roligt med låten är att alla fyra medlemmarna med sjunger i låten. Det är väl den enda Kiss-låten de gör där. För att det är väl ingen annan låt där alla fyra medlemmarna med sjunger. Och det är ju kul som fan liksom. Men ja, det ser ju skitfräckt ut. Alla sjunger. Ja, ja. Konceptet är skitkult. Ja, men konceptet är skitkul. Och hade det varit en bättre låt så hade det nog funkat bra. Men You Want It The Best är en jättedålig låt, tycker jag. Versen är väl okej, men refrängen har jag aldrig fattat. Liksom. Det fattade jag inte ens 98. Liksom. You Want It The Best, you got... Nej, det funkar ju inte någonting. Så att jag, den får en tvåa av mig. Får den, liksom. Ja, jag kan inte ge något annat betyg. Magnus, då väntar vi på sexan din. Ja, precis. Ja, men det här är ju en innelåt att såga. Det är ju en... Ska man vara en krönikör eller någonting, och så är det den här låten man ska slänga fram för att trycka till Kiss. Och det är ju anledningen då, är ju att alla sjunger. Och att... Ja, men det tycker jag är bra med låten, att alla sjunger. Ja. Den är ju väldigt lökig, som man säger. Alltså den är ju väldigt, jag menar, det är ju inte en av Gene Simmons bästa idéer. Här är en idé som, här skulle God Gave Rock and Roll To, det här skulle varit, och alla skulle sjungit den. Alltså det är här den låten skulle kommit på den här skivan. Jag tror det hade varit så bra om alla hade fått sjunga. Ja, jag känner honom. Ja, så att, men den här låten motsvarar ju inte det här. Men det skulle varit Kiss in Bohemian Rhapsody som hade kommit här. Ja, ja, lite så. Ja, men exakt. Nu är det väl Kissing Time. Är det någon mer låt där? Eller vad sa vi nu? Är det någon mer låt som alla sjunger? Nej, alla sjunger inte på Kissing Time. Ace sjunger inte.
Nej, just det är bara Gene, Paul och Peter. Jag tror inte det finns någon annan Kiss-låt än alla gånger. Jag har inte så kommit fram till det. Hur ska man kunna såga en låt där alla originalmedlemmar sjunger? Är ni med mig hur jag tänker? Alltså det är väl bättre att den finns än att den inte finns, tänker jag. Och man har ju ett val att lyssna på den eller inte lyssna på den. Så jag försöker slingra mig lite här nu innan jag säger betyget, för jag har inte riktigt bestämt mig än. Den är ju, det är ju ingenting man skulle lägga fram till någon att när man ska introducera Kiss, det här vet du, är grejen. Och möjligtvis om någon skulle analysera det, alla originalmedlemmars sångröst, så skulle man kunna använda den här. Jag tycker den är väldigt svår att... Kiss har gjort en del, hel del dåliga låtar, och jag ger den en 4 i betyg, och det är bygger på att alla 4 sjunger, så det, de får en poäng var. Fan, nu var jag jävligt fyndig här. Det var du. Kan jag se sådana... Jag är helt säker på att det är det högsta betyget här. Du kan se det sådana att hvis jag kunde lägga en topp 5-liste på de dårligaste Kiss-låtene som någonsin har kommit, så hade den varit en av de varit topp 5 där. Och jag syns faktiskt det att alla synger där spelar ingen roll. Det är faktiskt demon till Gene från The Vault är faktiskt kulare, hvor han efteraper alla stämmorna. Så han synger som Ace och Peter och Paul. Det är faktiskt kulare än när de synger på den låten. Det är så full humor, sånt som du sitter lite sån. Men tärningkast, en soleklar ener den ska. Ja men det roliga med låten är ju den att nu sjunger Paul, nu sjunger Gene, nu sjunger Ace. Och där kommer Peter, alltså det är det som är. Ja, men problemet är ju att jag hade glömt att skriva en låt och sjunga som de skulle sjunga på. Det är lite grann så faktiskt. Det refrängen är ju något då. Det refrängen är ju hopplöst. Ja, den är hopplös. Jag håller med mig. Vers är inte så mycket bättre det heller, alltså, men det är sån där. Alltså det är så staccato. Mm. Det här är ett glömt mästerverk. De kanske kommer framföra den här live 2 december. Ni vet vem hörde det först. Ska vi se, kan bara upp och göra. Då kan jag starta med Raise Your Glasses då. Det var faktiskt en av favoritlåtarna mina på skivan när skivan kom. Då husker jag syns den var så jävligt kul, och den hade en text som liksom inte var så, det var liksom, du tänkte i så fall att det var något alkohol i det glaset, att det inte var för 10-åringar liksom. Men den är lite som We Are One. Den, jag syns inte den har hållit sig lika bra. Den är lite för... det är väl den låta på skiva som är mest 80-tal då, syns jag. Så... men det är en helt grej låt fremdeles. Det är sån där... och vokalen till Paul är kul på den också, alltså, men det är en stark treer. Mm. Jag kan ta den. Mm. Jag håller med lite grann Nils där, att det var ju en favoritlåt på skivan helt klart när den kom, och när jag lyssnade väldigt mycket på den här kassetten jag hade då innan plattan kom ut, så tyckte jag att det var en riktigt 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 bra låt. Och det är en stark vokal av Paul. Stark röst, en bra text, en bra refräng tycker jag. Och nu när jag har lyssnat på skivan igen så där, och återupptäckt skivan, så tycker jag att den här låten håller ändå ganska bra. Och jag vill nog ge den en 5 faktiskt. Jag tycker det. Magnus! Den här är ju gjord av Paul Stanley då. Det som är intressant med den här låten, det är ju att jag tror jag har nämnt det en gång tidigare, men
Men när världens största ishockeyspelare genom alla tider spelar sin sista match, så spelas den här låten som en hyllning till honom, Wayne Gretzky. Alltså, även om du inte är idrottsintresserad så vet du vem Wayne Gretzky är. Du vet vem Michael Jordan är. Du vet några. Och då spelas den här låten. Ja, visst, det kan vara en... Nu vet jag inte om vad de körde, om det var i Madison Square Garden eller vad det var. Det var 1999 i alla fall. Ja, 1999 var det. Och det, visst, det kan varit en lokal Kiss-fan som var i båset här. Men när han ska göra sin sista match så är det förbestämt. Någonting ska man spela. Och de kunde ju valt en Queen-låt eller Tina Turner-låt eller någonting. Men man väljer den här, så jag är lite intresserad. Alltså, vad är syftet med låten? Alltså, någonstans så vill man ju... Har det funnits en tanke att man vill skapa en sån här hyllningslåt där man hyllar någon på något sätt? Vilket sidspår det här blev till själva låten. Men nej. Jag ville ge den någon form av plats i sammanhanget här. Och det är synd att den inte har fått leva det här livet och få vara den här. Jag är lite inne på Alexanders del. Jag tycker den är skitsvår att placera, för jag körde vissa låtar väldigt hårt. Och vissa låtar spelar jag väldigt mycket mindre. Jag minns inte varför, men antagligen var det för att jag var lite äldre när den här kom. Jag var väl 26 år när den här kom. Jag hade inte samma tid som när jag var tonåring och lyssnade på skivor. Och jag vet att jag vid den här tidpunkten hade eget företag och jobbade dygnet runt. Så jag hade inte den här tiden. Jag borde säga en 4, men jag säger en 5. Alexander, du kan få starta på den roliga, kortsliga, romantiska låten. Den här låten är alldeles för förutsägbar. Nu är liksom Peter ska ha den lugna låten, för Beth blir ju en hit en gång i tiden. Och nu ska ju han ha den lugna låten på den här skivan. Och jag tycker det är skittråkigt, tycker jag att det är. Jag vet inte vad jag tycker om låten i sig. Det är väl en okej låt möjligtvis, men jag tycker den är tråkig, bara låten. Och jag tyckte det då, 1998, för 25 år sedan, jag tycker det nu. Att det, jag tycker det är en skittråkig låt som kanske har någonting bra i sig, men alldeles för förutsägbar liksom. Att, hade det inte varit roligare om Ace hade sjungit en lugn låt istället? hur hade det blivit liksom? Jag hade nog hellre velat ha liksom en getaway eller någonting, eller en låt med mer fart i liksom från Peters sida, om han skulle ha en egen låt. Och det här blev för förutsägbart, men vad kan man ge den? Den får nog inte mer än 2 av mig, tror jag. Jag sätter det betyget. Ska jag ta här då? Jag säger så här att Kiss-varumärket, de har ju bestämt sig att det ska vara en Ace-låt och en Peter Criss-låt. Och Peter Criss-låten, den är i ramen av vad vi Kiss-fans förväntar oss av. Vi förväntar oss inte, vet du, Getaway eller någon sån typ av, eller Hooligan eller något sånt där, utan vi förväntar oss en ballad, en bett, en Hardlock Woman, alltså det är det som Peter Criss ska förmedla, balladen, den här delen. Jag tycker ju inte att Ace fick den här låten. Into the Void var inte, även om Alexander tycker att den har Ace Frehley, så hade jag förväntat mig mer Space Ace, alltså att man hade hårdraget hans karaktär. Så här. Sen tänker jag så här att det är viktigt att någon av de här två låtarna inte blir skivans hits. Alltså det var väl viktigare än någonting annat, för det hade kunnat förstöra allt.
låten är ju rätt lökig nu 25 år efteråt när man vet hur hela historien är och man vet Peter Criss karriär i bandet och när han åker ut och sånt här. Den är ju väldigt skriven för honom. Det hade varit intressant att se hur han, när han fick låten presenterad, och tänkte han, wow, vad fräckt den här, sådär, fan, det passar ju mig perfekt den här låten, nu är jag tillbaka och är världens bästa trummis och sådär. Men jag tycker ändå att, jag menar, hallå, jag älskar det här bandet. Man har ju taskig smak. Så är det, eller hur? Så jag ska nog ändå ge den en 4 i betyg. Mm. Ja, för min del så syns jag det är en jävligt vanskelig låt. För jag syns egentligen låta i sig själv faktiskt har kvaliteter. Det syns jag. Och jag syns... Den första delen som är relativt rolig, hvor Peter synger alene, så syns jag faktiskt det är nog så bra. Hvis de hade som Beth latt det vara en rolig låt hela vägen igenom, så hade den låta fungerat mycket mycket bättre än det han gör. Med problemet, speciellt när Paul kommer in och synger samma med Peter, så är det ett eller annat med de två stämmorna samman, så låter det fan mass. Jag har inte någon sån pitch perfect hörsel alltså, men i mina öron så låter det surt. Det låter rart, det är inte rena toner där alltså. Det låter ju bättre när Peter sjunger själv, det gör det. Ja, och det är ett eller annat när de kommer samman så är det sån. Det är sån, enten så borde de låta Peter synge hela låta och låta det vara rolig genom hela, eller så borde de låta Paul synge hela låta. Jag tror hvis Paul hade sjungit den alene, så tror jag faktiskt det sånt som låta är nu hade blivit en mycket bättre låt än hvis Peter hade sjungit den. Men på grund av allt det andra så fungerar inte alltså. Det är sån, det är koselig ett minut och så är det bara så det är tärningkast 2. Så Alexander, du kan få start på Dreaming igen. Dreaming tycker jag är en lite svår låt för mig och liksom vad ska man säga? Man får vända och vrida på allting och sådär. Och jag tycker det är en liten svår låt att placera för mig. Ni har ju sagt det lite grann om andra låtar på skivan. Men för mig så är Dreaming en ja, men det är väl en okej pålåt tycker jag. Men jag rankar ju till exempel då Raise Your Glasses mycket högre än vad jag rankar liksom Dreaming. Och jag tycker den låten kanske blir lite enformig i längden, den låten, när man lyssnar på den. Så har jag uppfattat nu när jag har återupptäckt, eller återkommer hela tiden till det, att jag har återupptäckt den här skivan. Och när jag lyssnar på den i helgen och sånt, så kan jag tycka att den blir lite tjatig, den låten. Och lite sådär, lite liksom upprepande på något sätt. Men jag väljer att ge den en 3. Jag tycker att det betyget den får. Ska jag köra? Det är 80-tal touch på den så, och det är någonting som jag håller med Alexander att den är lite tjatig, den är lite upprepning. Den har ju lite goa partier och den spretar lite för mycket. Alltså det är mycket man önskar med den här skivan. Och ja, alltså tillsammans med allt annat här, så fan, det blir inte riktigt 100% tycker jag här. Och men låten är väl ändå hyfsad. Så här, jag försöker sätta in mig om den har legat på Asylum eller Hot in the Shade. Så här, var hade den hamnat? Ja, svag 4. För mig så är det,
Jeg synes også han litt vanskelig, men det en låt som har vokst veldig på meg, altså, det, etter hvert. Så det vel en av låtene jeg faktisk synes Paul synger aller best på skiva, som vokalmessig. Så jeg veldig glad I den låten. Det ikke noe... og jeg har aldri skjønt helt hvorfor det ble sak med at den mente at den var så jævlig lik av Mateen, men nå ikke jeg musiker heller, altså, men jeg hører ikke det. Jeg hadde egentlig satt en annen karakter, men jeg gir den en femmer. Jeg synes det en kul låt. Ja. Skal jeg ta den sista låten I mål då, Journey of Thousand Years. Det här... Vad var det du sa, sista låten? Du sa du skulle ta den sista låten. Ja. Sa du Paul? Nej, jag sa inte Paul. Åh ja, det är det bara jag som... Fan, man har blivit att lura. Den här låten är skriven av Gene Simmons och det är Gene Simmons som sjunger den. Nu vet vi alla historien om att i våran kissvärld i Sverige och Norge så har den här växt och den har fått ett nytt liv av olika anledningar för att folk som har varit på event har hört den och sett den tillsammans med gamla bilder och den lagts ut på nätet och såna här saker. Det här är ju precis så som 70-tals Kiss ska paketeras i modern tappning för att vara lite för att få med fansen från förr in I nutiden. Så hade Kiss jobbat ännu mer så här med sina nya produktioner så hade ju Kiss-musiken tilltalat alla ännu mer tror jag. Det här är ju en solklar sexa I betyg. Kanske om man skulle ranka fem låtar I Kiss-katalogen som är mest underskattade då så är det en av de här. Vi har ju låtar, vi har ju någon låt från Unmasked som är extremt underskattad. Vi har Turn on the Night som är extremt underskattad av väldigt många. Vi har den här och vi har någon här och där som är så det här är en förbaskat bra låt som bara försvann från Kiss himlen då 98 för 25 år sedan och har fått I alla fall här i norra Europa I Sverige och Norge har fått en upprättelse. Så att jag vet inte om vi hade spelat in det här för 25 år sedan så vet jag inte vad jag har sagt för betyg. Jag gillade den jättemycket då också. Men den har växt med... Ja, nej, det, den är ju fantastisk. 6. Alexander, du kan fortsätta. Ja, den här låten är ju faktiskt en fantastisk låt. Nu låter jag som någon papegoja eller någonting som återupprepar men jag gillar den låten väldigt mycket när den kom och den här låten är ju väldigt episk på något sätt liksom. Jag skulle nästan se den här låten som något filmsoundtrack eller någonting liksom. Jag kan tänka mig sluttexten på någon film eller någonting att man skulle kunna köra den här låten eller någonting att det passar väldigt bra eller att man hade använt den här låten I något sånt sammanhang liksom. För den är väldigt stor, den är väldigt episk, den är väldigt svulstig liksom den här låten och jag gillar den här låten skarpt alltså. Jag tycker det är en jättebra låt som kanske har växt ännu mer I mina öron mot, jag gillar låten 98 när skivan kom men den här låten har liksom växt ännu mer tycker jag på senare år så att
Men det här är en given sexa för mig, tycker jag. Det är liksom det är en solklar sexa. Absolut. Ja, jag vet allerede, sånn, når vi diskuterte på forum og sånn allerede, rett etter han kom, så, eller det, i så fall her i Norge med norske fans, så vet jeg at den var jævlig populært allerede rundt 2000, ja, altså, så begynte folk å synes den var en jævlig, jævlig bra låt. Så det, den har alltid vært holdt høyt, altså. Og jeg, det er også en låt som jeg synes har bare vokst og vokst for hvert år, så jeg har heller ikke noe problem. Jeg elsker det episke ved nå. Det eneste jeg har litt problem er kanskje plasseringen på skiva, liksom. At, selv låta i seg selv synes jeg er en sekser, men det problemet er at du får liksom tre låter som er rolige og litt sånn halvtempo etter hverandre der. Så det men det, jeg kan prate litt om det etter vi er ferdig med hele greiene her. Men helt klart en solklar sekser. Fantastisk låt. Da var vi enige på siste låten her. Nei, ja, men vi skal dra frem The Wildcard på slutten, for du hadde okay. Også bonuslåta som var med på den japanske versjonen. Som kom på bokset etterpå, sånn fantastiske, enorme, jeg kan begynne på en In Your Face. Og jeg husker det var utrolig mange som var sånn der, ja, hvorfor, jeg husker ikke hvem låt de ville bytte ut, eller om de mente at In Your Face var bedre Into the Void eller noe sånt. Og veldig mye snakk om det etterpå, at In Your Face var en jævlig bra låt som jeg sang på, og da kan jeg bare si at alle som mente det, dere hadde totalt feil, for det er en jævla drittlåt, en kjedelig, kjedelig låt. Så det In Your Face, solklar terningkast 2. Ok. In Your Face, altså, ja, den er vel ungefär samma kaliber som Into the Void, tycker jag. Jag känner att de ligger ungefär på samma nivå, de två. Nu måste jag säga att nu har jag faktiskt inte lyssnat på den låten inför det här. Det har jag faktiskt inte gjort, så att det är ganska många år sedan som jag lyssnade på den låten faktiskt. Men jag tycker ändå att det låter väldigt mycket Ace om den låten. Det är det jag kommer ihåg från den här låten. Kanske mer Ace än Into the Void. Men trea får han från mig. Mm. Ja, men jag håller kvar vid min nivå här med de nya Ace-låtarna, att de är för dåliga. Det är en Gene-låt. Det är Gene som har skrivit den. Ja, men det är ju Ace som sjunger det. Jag tycker det är för dåligt. Alltså det är ju hypen, det är myten om Ace Frehley och hela den här som inte blir, det blir inte tillräckligt bra, det är för låg nivå. Jag ger den en tvåa. Ja, det mener jeg er absolutt interessant. Vi hadde en del låter vi ikke var enige i det hele tatt. Men jeg kan fortelle meg, det som er hovedproblemet mitt med skiva, er at Jeg synes det blir alt for mye låter på den skiva her, som blir litt sånn midt-tempo. Det er liksom det er ingen som er, det er ikke noe I Stole Your Love her, altså. Nei, det er det ikke. Det er ganske, den er veldig ojemn i skivan, kan man jo si. Så liksom, det finnes ingen sånn riktig kjeftsmäll, finnes det ikke. Det er jo liksom, det hadde behøvd ha noen låt med kanskje med lite mer fart, det kan jeg tykke. Det kan jag nog säga. Sen har vi inte pratat om heller vem det är som har producerat skivan. Det har vi inte sagt heller. Bruce Fairbairn. Precis, och han dog väl ganska strax efter detta, va? Ja, det var väl, eller upp något, ett år rätt på något. Ja, okej, ett år efteråt, ja. Precis. Vad jag vet var att det var en Kiss-fan som sköt han. Nej, nej. Han dog av naturliga orsaker. Var det. Hvis det var någon som sköt den, så tror jag det var Paul. Ja, precis. Vet du, jag vill bara poängtera här så att vi inte
säger något här, men här står det att det är de här fyra medlemmarna som har spelat in skivan. Alltså här står det tydligt att det är Ace Frehley, Paul Stanley, Peter Criss och Gene Simmons. Och här står det vad de spelar och sånt. Och det är inga, ja, det är någon på piano och sånt. Så att sluta håll på och säga att Eric Singer eller Tommy är med, eller Bruce Kulick är med och spelar på den här skivan. Eller Kevin Valentine. Ja, det också. Precis, Kevin. Ja, precis. Men, ja, men det som är så tragiskt med den skiva är ju att den som egentligen var ment att producera skiva, som inte hade tid till att göra det, var ju Bob Ezrin. Just det. Ja. Så han är ju med, på I Finally Found My Way och arrangerar. Står han i låtkrediten nu på I Finally Found My Way, du som har skiva där? Ska vi se, ja, det gör han. Ja, för han var, så han var med i begynnelsen där, så där, tänk om han hade producerat en skiva, så hade det säkert blivit något helt annat, för han hade inte sluppet ut det där, och han har problemet med Bruce Fairbairn, att jag tror inte han, jag tror inte han hade snöring. Jag tror inte han skönte Kiss i det helt att. Nej. Jag tror nog att Bob Ezrin hade kunnat göra ett mycket bättre jobb. Garanterat. Ja. Men den låter bra. Lydmässigt så låter ja, det. Så är den bra skiva. Alltså. Men alltså, skivan går ju inte att sätta på. Och så bara rulla den. Är den partyplatta? Är det vad, alltså, det här är ju den ojämnaste skivan Kiss har gjort. Jag menar, vi har The Elder som spretar en del, vi har, ja, men det finns ingen Turn on the Night på skivan liksom. Nej, och jag menar starten är bra med Psycho Circus och så sista låten gör ni, men sen däremellan så det spretar så mycket så att det är på något sätt ingen låt passar ihop med varandra. Alltså enskilt så är vissa låtar bra som vi har konstaterat till höger. Det finns ingen röd tråd, det finns ingen enhet. Nej. Den blir så extremt spretig och det sammanlagda betyget är väldigt, väldigt mycket lägre än de enskilda låtarna. Så då. Det är så himla synd när Kiss fick en chans att på något sätt återställa också den, återställa världen. Alltså man återställer ju världen, musikvärlden, genom att ta på sig sminket och sätta Kiss i 90-talet, och efter det så har ju Kiss haft en viktig, eller en plats i musikhistorien och byggt sin myte. Men här hade man ju möjligheten att skapa ett album som gjorde att de skulle kunna ligga på den här nivån. Och så blev det inte. Nej, och det blev ett totalt magplask. Alltså man gör sin sämsta skiva någonsin med råge med originalbandet. Dåligaste skiva med originalbandet, är det var det du menade nu? Med originalbandet. Ja, men det är ju inte det heller. Nähä, vilken är den sämsta med originalbandet? Nej, men det är ju inte originalbandet. För det... Nej, men det... Men det är originalbandet på omslaget. Originalbandet på omslaget, för då menar jag också Dynasty och Nas. Ja, okej, sånt sett. Men... Jo, men de lanserades ju som originalbandet med hela turnén och skivan, och vi vet om fusket. Men de hade absolut tänkt en producent som Bob Ezrin som kunde, för hvis du ser på demoerna, nu husker jag inte alla låtar, men det är ett par demoer som är ordrat, kanske som jag kanske hade byttat ut med någon här och så. Men det är inte någon sån superlåtar där heller av demoerna. Men hade du haft en som Bob Ezrin som har kunnat omarrangera ting och förstå Kiss, så och de hade fått en månad till i studio, så tror jag faktiskt kunde lagt en jävligt bra skiva detta. Mm. Vad jag undrar är ju så här, att någonstans så
en kommande Kiss-skiva är ju mer attraktivt än vad de har gjort under hela 90-talet. Alltså, jag säger inte att Desmond Child skulle varit med igen. Han hade väl följt upp med Bon Jovi och... Ja, han hade gått nog på den skiva här och gör det helt. Nej, men vad jag menar är att man inte hade lite högre ambitioner att skapa en hit. Eller såg man att någon av de här låtarna skulle vara en bra... Alltså, man behöver ju ha en hit. Jo, jag känner, och realiteten är att det de prövde att laga här var Destroyer. Ja, det var det. Det var det. Hur ska man säga det? Jag minns ju när Europe gjorde Final Countdown och sen skulle göra uppföljaren. Så var ju, skivbolaget var ju inte nöjda när de kom med Out of This World. Alltså de, vad heter det, Superstition fick de ju till sen, men alltså då, skivbolaget satte press. Alltså det här är inte tillräckligt bra. Vi måste ha en uppföljare. Vi måste, alltså någonstans så undrar man, var det ingen som kunde säga till att nej, tillbaka till ridbordet, vi måste, det här håller inte, vi får ta in någon annan producent, eller vi får göra en cover på någon Beatles-låt som, så att det blir, alltså, är ni med? Ja, jag skönner vad du menar, men jag tror den enda som kunde rädda detta här var Bob Ezrin. Ja. Det är mycket möjligt. Mm. Ja. Så det. Ja, ska vi avrunda det? Det blir ett väldigt långt avsnitt. Det gör det, men... blir det. Väldigt bra avsnitt också. Ja, det blir det. Ja. Vi har ju varit jätteduktiga, och det är så jäkla bra att vi har en medarbetare här som kommer räkna ihop den sammanlagda ställningen här också. Det är ju fantastiskt att vi får den hjälpen. Engagemanget. Hej till Emil Prahl också förresten. Hej, hej. Hej. Det kommer ingen Kiss-skiva. Och jag hälsar till Kato och tackar för kramen i Göteborgstans. Ja. Och ja, nej, men det var bra. Nu blev man ju lite sugen nästan på att lyssna på Journey of the Thousand Years. Absolut. Yes. Jag ska höra på demon igen. Okej, okay. Men då ser vi till nästa gång. Keep on kissing!